1. 2. Kör. De är iväg invändigt där. Ett per Jo på utsidan av Gyldigötten stöen. Ett per Jo håller kommandot. Det har varit markförlust en bit. Markförlust Haga Modde. Galopp före 10 Vessle Moen upp som tredje. 3 Olsims Arne bakom där. 4 Fallgalder invändigt. Där kommer Öygård Pål. Galopp för 4 Fallgalder. Då har vi där bakom Sundbobysen på innerspår, utvändigt om dem 6 Kaxi. Då är det köbning där framme. Perjo får massage av 2 Gyldengötten stöen. Hård körning ut på rakan nu. Perjo, Gyldengötten stöen. Då har vi Gyldengötten stöen som pressar invändigt. Försöker Perjo försvara sig. 500 meter kommer vi upp till där på 1.32,7. Då har vi Gyldengötten stöen och en halv längd kommer inte ner på innerspår. Har företräde där i ett andra spår. Då galopperar Perjo. Vi har där som 3 andra nu då. 3 Olsims Arne fram invändigt. Öygård Pål. Vi har där Kaxi på utsidan. Längre ner finns Sundbobysen. Har på sin utsida i detta nu Alfred Erke. Diskvalificerad nummer 10, Vessle Moen, Jenny A. Björk. Haft markförlust för Alfred Erke. Vi har nu upp mot 1000 meter leder. Det gör Gyldengötten stöen. Kommer för sin del upp och passerar 1000 meter där på 1.31,1. Olsims Arne följer som andra. Invändigt Öygård Pål, utvändigt Kaxi. Där bakom Sundbobysen. Perjo återkommer. Längre ner 11 Lapplove avslutar i andra. Gör 12 Haga Modde. Där vi nu har 900 meter hem. Gyldengötten stöen. Haga Modde provar ett avancemang långt nerifrån. Andra spår där som tredje har vi 6 Kaxi. Invändigt Olsims Arne, galopp långt ner, 5. Det var nummer 11 Lapplove, 1 per Jo. Vi har 1500 meters passering, 30,2. Fortfarande med Gyldengötten stöen. Vi har där på utsidan Kaxi. Vi har i rygg på ledaren Olsims Arne. Fram där bakom Sundbobysen förbättrar sig ut för angrepp Öygård Pål. Haga Modde försöker när vi nu har 400 meter hem. Vi har där framme Gyldengötten, stöen, Kaxi. Sundbobysen tassar med nu som tredje för Angelica Klockar. När vi nu har upploppet kvar med ledande Gyldengötten, stöen på utsidan Kaxi. Som tredje Sundbobysen provar att attackera. Kaxi kopplar ett litet grepp invändigt. Försöker Gyldengötten, stöen att försvara sig. Vi har dem med 100 meter till mål. Sida vid sida, Gyldengötten, stöen, Kaxi, sida vid sida kommer de till linjen. Kaxi har ett litet övertag. Vi har nummer 6, Kaxi vinner för 2:09. Segertid 29,9. Ja, hjärtliga kramar när Martina Berg kliver upp i vinnarcirkeln. Och där kom det fler kramar utav. Antar väl att det kan vara, vi får höra. Gentlemannen som kommer över i alla fall, det känner jag igen, som delar ut en god kram till Martina. Det är Micke Björklund som har haft det här kaxestammen i många, många år. Ja, lite glädjetårar Martina. Ja, jag är så jävla glad. Är det vad man kan läsa att se? Är det andra segern? Ja, det är andra segern. Är det Kaxi? Och just Kaxi. Ja, jag älskar henne så jävla mycket. Fanklubben som var fram då, vilka är det? Det är min halvlilla syra, min låtsas pappa, min tvillingssyster med hennes familj och så är det Mikael då. Min familj kunde inte komma idag för de är på folkristävling. Ja, du ser att de väljer det. Ja, jäklar. Ja, det här var ju lite speedigt till slut. Det var ju ge och ta, hur kändes det upploppet ner? Det var lite jobbigt faktiskt måste jag känna, men jag hade luvan kvar och jag var rädd att dra den först för jag tänkte att då kanske de galopperade, så tänkte jag nu drar jag, skiter i det här bara. Och så satt han huvudförslon. Ja, jätteskönt. Hon kan. Vilken, kan man säga att det är en början på en mycket trevlig helg framöver för dig du? Ja, nu blir det. Jag tänkte faktiskt åka till Italien den här helgen. Så ville Mikael att jag ska rida och då kan jag inte tacka nej.
det kan man ju inte göra. Nej, jag skänker inte bort någon ritt på henne. Stort grattis. Tack snälla. Micke Björklund, en liten snabbis, även om det är tajtare. Ja, vi tar bilderna först, Micke. Vi tar bilderna först så kan du ta ett litet snack med mig. Ja, han håller på att berätta lite Micke här för mig, men Micke kom fram som, ja, stort grattis som uppfödare. Ja, tack. Hör du, stammen din är en jämtländsk gammal stamme. Ja, det är det. Hur långt tillbaks? Ja, det är nog många hundra år, tänkte jag säga, men det han, farsan höll ju på början på 1900-talet. Ja, men det har ju i alla fall varit trogen kallbloden, vad jag vet. Ja, till viss del i alla fall. Ja, hör du, om man tittar på, det är väl en uppfödning som tävlar högst, det är Blixen. Hur är formen där? Det gick ju åt helvete, vad jag tänkte säga. Han kotsenbenet sprack på den tredje starten. Så han kom inte ut några mer år. Vad tråkigt då, men den här får ju dra in lite pengar. Jag får hoppas att de kan få in till havren här. Ger du upp uppfödandet eller fortsätter du? Nej, ja, men jag tänkte försöka få någon avkomma efter Blixten och Kaxi. Så jag ska försöka fixa någon stor Blixten, men det blir ingenting i år eller? Vi får satsa på nästa år. Ja, vi måste göra det, du och jag som är i yngre generationen. Ja. God tur i fortsättningen. Tack.